Nu kan man ju undra, vem är det mer som ska prata här idag? Det är många som har pratat om honom hittills. Och vi har sett väldigt många bilder på honom. Precis, det var några som visste vem det var som skulle upp på scen. Och Olle Ludvigsson, säger vi en riktig göteborgare, fast egentligen kommer han från Öckerö, men det går lika bra. Det spelar ingen roll. Välkommen. Tackar så mycket. Jättetrevligt att vara här och se så många av er att delta på det här mötet. Jag ska försöka mig på en liten kort presentation av mig själv. Som sagt, som Anneli sa, jag är född ut med en liten holme utanför Göteborgs norra skärgård. Hälsö heter den, med cirka 600 invånare. Och där bor jag fortfarande kvar. Men jag självklart så är det precis att jag tillbringar mycket av min tid in i Göteborg. Det är därför ni hör att jag bryter lite grann på göteborgska då ibland. Så det förstår ni säkert. Jag började tidigt jobba fackligt och har jobbat fackligt i princip i hela mitt liv. Jag har suttit med Volvo Verkstads klubb sedan 1981. Blev viceordförande 1984, ordförande för klubben 1991. Och det har varit i 18 år fram till nu. Så kan vi säga att de fackliga frågorna, de kan jag på mina fem fingrar. Jag kan i princip sätta mig upp i sängen på natten och läsa kollektivavtalet och också förstå dess paragrafer. Vilket alltid inte helt lätt skulle jag säga. Började också tidigt engagera mig politiskt. Därför att jag tror på politikens möjligheter att förändra. Den dagen vi tappar tron på att kunna förändra, då tappar vi mycket. Så tron att förändra har varit min drivkraft. Jag blev SSU-are och socialdemokrat 1970. Är socialdemokrat idag och tänker så förbli så länge mitt hjärta slår. Därför att... Därför att de värderingar som socialdemokraterna står för, de stämmer väl överens med mina egna värderingar. Jämlikhet, solidaritet och rättvisa. Och jämlikhet, solidaritet och rättvisa för mig stannar inte vid min egen dörr. Den stannar inte vid kommungränsen. Den stannar inte vid nationalgränsen, utan den är global. Den gäller alla och en var. Var och en utav oss allihopa. Så politiken har varit en viktig del i mitt liv, även om jag inte har jobbat politiskt på det viset utan fackligt hela min tid. Jag kan inte heller då låta bli att glömma det som händer i Sverige just nu. Jag har själv suttit som ordförande och förhandlat om många uppsägningar. En del av dem kanske redan är drabbade. Men cirka 3000 personer är under ett halvår som har fått lämna sitt arbete på grund av arbetsbrist. Har mött människor, sett deras oro, sett deras förtvivlan, sett deras rädsla för vad som ska hända med mig själv i framtiden. Det är en viktig del, och det kan jag säga så här, att det har sett upp och förhandlat dag och natt. Det är inga större problem. Problemet är att möta människor som drabbas av arbetslöshet och känner osäkerhet och inte riktigt vet vad det tar vägen. Många av de som går ut i arbetslöshet idag, de får kanske 55% täckning av sin förlorade inkomst. Tänk er själva att på 6 månader ställa om sin ekonomi och få så liten ersättning som man mot det man hade innan. Det är politik. Det är politiken som har skapat de villkorna som vi nu sitter i. Och det jag känner idag, det är det att Sverige håller på att slitas i sönder som samhälle. Det blir lätt att vi lämnar de som är arbetslösa eller sjuka åt sidan och inte bryr oss om dem. Vi står inte för den politiken. Vi står för jämlikhet, solidaritet och rättvisa. Och du ska ha en möjlighet att bli arbetslös. Då ska du ha en möjlighet att någorlunda kunna försörja dig själv för att kunna ta steget in i nästa jobb. Det är en viktig del för mig och alltid varit viktigt i det fackliga politiska arbetet. Jag fick frågan i maj. Olle, har du lust att ställa upp till EU-parlamentet som parlamentariker? Jag kan säga så här, första svaret var tveksamt och dessutom på gränsen till nej. Därför att jag vet vad jag sysslar med idag. Jag kan det på mina fingrar. Som jag sa, jag kan resa mig upp precis när som helst och läsa kollektivavtalet. Men efter en stunds funderingar så kom jag fram till att svara ja.
Varför? Därför att jag tror att det behövs olika typer av erfarenheter i parlamentsgruppen i parlamentet. Det måste finnas politiker som har gått hela den politiska vägen upp i systemet. Det måste finnas både akademiker och annat, men det ska också finnas människor med den typen av erfarenheter som vi bär, som har jobbat fackligt under en lång tid, som har stått på verkstadsklubben, golvet och själv varit med och deltagit i produktion. Vi bär oss med värderingar som kommer att vara viktiga diskussioner i ett framtida Europa. Det är anledningen. Och dessutom anledningen... Och dessutom anledningen att jag är övertygad om att det går att påverka. Hade jag inte trott att det går att påverka så hade jag aldrig ställt upp. Jag är övertygad om, inte bara jag själv, utan vi gemensamt kommer att kunna klara av att påverka. Om vi samlar oss, ensam är inte stark. Det är gemensamt vi blir starka, och det är det vi måste tänka på, precis som Jan Eliasson sa här innan. Är Europa viktigt för oss? Ja, det är det. Cirka 60% av de beslut som fattas i kommuner och i vårt samhälle påverkas av de beslut som fattas i EU. Alltså hela vårt liv påverkas på ett eller annat sätt av skilda delar. En del kan vara en liten justering, en liten lag. En annan kan vara mycket större förändringar. Och då är frågan den. Ska vi finnas på plats med våra värderingar och försöka påverka samhället och det hållet vi vill ha det? Det tycker jag att vi ska vara, och vi ska vara på plats. Vi ska vara med och påverka, och vi ska se till att försöka bygga ett bättre samhälle. Vissa frågor kan man klart och tydligt se att de behöver gemensamma beslut. Klimatfrågan är en sådan. Klimatfrågan är troligtvis ett av mänsklighetens största utmaningar på sikt. Att lyckas med klimatet. För mig själv kanske det inte spelar så stor roll. Det blir lite varmare och godare i Göteborg ett tag. Men för kommande generationer kommer det vara en enormt viktig del. Klimatfrågan måste beslutas på gemensamma ställen av större organisationer. Och där är EU en del att kunna fatta den typen av beslut för att dessutom kunna påverka det på längre sikt när man försöker att kombinera det med andra länder. Jag kan ändå se en viss ljuspunkt, skulle jag vilja säga, efter presidentvalet i USA. Det är George W. Bush som hade klimatfrågan långt ner på sin dagordning och bytts ut, som tur är, utav en herre som heter Barack Obama, som har lyft upp frågan och klimatfrågan på ett helt annorlunda sätt än vad tidigare gjort. EU ihop med USA och andra delar av världen kommer att ta ett steg framåt och ha större möjlighet att lyckas med den frågan. En annan fråga som ligger mig varmt och hjärtat, som ni säkert förstår, det är fackliga fri- och rättigheter. Jag kan aldrig acceptera, och kommer aldrig acceptera, att inte vi ska kunna slåss för våra kollektivavtal. Vi är alla, de absolut flesta av oss, är löntagare. Det är viktigt att vi ska kunna hävda våra villkor. Vi ska inte konkurreras ut av låga löner och dåliga villkor. Utan man kommer hit till Sverige eller Tyskland eller vad ens är och jobbar där, så ska man ha lika lön för lika arbete. Vi ska inte konkurrera med låga löner. Det kommer vi aldrig i Sverige att klara av överhuvudtaget. Därför att vi är ett land som har ganska så skapliga löner och också bra villkor. Och det ska vi konkurrera med dessutom. Och det måste vi göra för att vi ska kunna ligga i framkant på utvecklingen, kunna vara framåtsyftande och titta in i framtiden. Och också kunna satsa på gröna jobb och allting vad det innebär. Så vikten av att vi kan skydda våra kollektivavtal, har rätten att skydda dem, är och kommer att bli en viktig fråga framöver.